allesammans och välkomna till dagens YouTube-video. De senaste 8 veckor har tisdagarna på min kanal varit spackla och kackla. Det har alltså varit en fantastisk serie där jag tillsammans med en av mina fantastiska gäster har sminkat mig och pratat om saker, och jag hoppas att ni har tyckt att det är lika roligt som jag har tyckt att det har varit. Om ni inte har sett alla avsnitten, glöm inte bort att kika på det. Jag lämnar spellistan för hela spackla och kackla här nedanför. Och i dagens video, hörni, så vill jag tacka Lyko för de sponsrar den här videon. Idag ska vi diskutera favoriterna ifrån serien, vilka produkter är bäst, vad borde ni göra, vilka borde ni köpa, och jag har också länkat dem här nedanför som sagt. Allt ni behöver inom skönhet finns hos Lyko, och ni vet ju att Lyko är mitt favoritställe på internet att e-handla smink, hudvård, hårvård, you name it. Jag älskar Lyko och det vet ni om. Och jag är så glad att de ville sponsra den här lilla wrap-upen. Jag vill också säga det att på min Instagram idag så kan man vinna alla produkter som jag använder i dagens video. Och alla produkter kommer att skickas ut till en vinnare, och den tävlingen är väldigt väldigt simpel att delta i. Så kika in på min Instagram där ni har chansen att vinna alla de här produkterna. Som ett litet tack från både mig och för Lyko i den här videon för att ni har tittat och stöttat Spackla och Kackla. Utöver att vi använder produkter från Spackla och Kackla så ger jag er också perfekta tips hur sminket ska hålla i sommarvärmen, och ett fantastiskt hack för din eyeliner. Så jag tycker definitivt att ni ska fortsätta kika på den här videon, och glöm inte bort att lämna en liten kommentar nedanför om ni gillar dagens video. Och tack Lyko för att ni sponsrar denna video. Alla produkter finns hos Lyko och de är länkade nere under videon. Nu kör vi igång. Okej, vi börjar med hudvårdspreppen lite. Och de två sakerna som flest tyckte om, som jag personligen älskar, det var givet för mig att ha med det här märket när vi spelade in Spackla och Kackla, det är ju faktiskt produkterna från Dr. Circle. Det här är deras Royal Vita Propolis 33 Ampull och deras Royal Vita Propolis 33 Cream. Och det här är en av mina mest använda hudvårdsserier. Och man tror jag, när man läser om de här, att det här bara passar typ till en torrare hudton, hudtyp, men de här passar faktiskt alldeles utmärkt även till en oljigare person, speciellt om man känner att man har lite yttorrhet men ändå oljigheten. Det här är en helt otrolig serie, och jag har aldrig hört någon som har testat den här serien. Det finns säkert, men jag har aldrig hört någon har testat den här och bara, jag gillar den inte alls. Och så tycker jag den allmänna viben har varit också, för det är flera utav deltagarna i Spackla och Kackla som har fått testa dessa, antingen båda tillsammans eller vice versa. Och när jag också pratat med dem, framförallt de som jag pratar med lite mer regelbundet, så är det så många som har tyckt om den här. Så jag är very excited about it och väldigt glad att det är fler som hittar min, en utav mina i alla fall, favoritkrämer. Och jag börjar helt enkelt med att återfukta ansiktet och preppa ordentligt inför den här basen. Vi ska göra en riktig sommarsminkning idag, och vi ska göra en ganska enkel sådan, för att det är så många som har velat att jag går igenom alla stegen, ni vet så här, hur får jag sminket att hålla och så vidare nu i sommar. Så det är vad vi ska såklart fokusera på. Viktigaste preppet alltid är ju att preppa huden. Vanligtvis så hade jag gått in med solskydd nu. När jag spelar in det här så är det kväll, och jag ska tyvärr inte ha det här sminket på mig när jag liksom är ute borta i solen och så vidare. Men här har ni vanligtvis solskydd. Vi hade inga solskydd i Spackla och Kackla, för att vi kan inte ha, jag kunde inte ha alla stegen. Som ni kanske vet för det här laget, så jag pratade kanske också lite om det i introt, men jag köpte alla produkter, beställde alla produkter, en del produkter fick jag i och för sig, men liksom jag valde, de kom dit med absolut ingen aning om vad som fanns på bordet framför dem. Och det betyder att jag kan ju inte heller hålla på med hur många steg som helst. Jag tycker ändå att vi hade en väldigt massa steg som ni såklart kommer att få se här. Så preppen, superviktigt, använd solskydd, och den låter jag sjunka in lite grann, inte så jättelänge men lite grann innan sminket, resten av sminket går på. Men jag gör mina bryn, och min favoritbrynprodukt som också alla fick testa, det här är alltså Brow Game Cosmetics Instant Brow Lift Wax. Och det här är min mest använda brynprodukt, och det som jag tycker får för mina bryn att sitta bäst och hålla längst. En sån här typ av produkt är väldigt väldigt, ska man säga, splittrat.
Jag använder en spolie, alltså en helt ren med ingen produkt på. Det här är väldigt, väldigt splittrat när det kommer till sån här produkt. En del människor kommer att älska dem. Jag tycker att det är så kul att det var så många som blev så förskräckta av att jag inte använder någon brynpenna. Men som sagt, jag vill ju samtidigt utmana mina deltagare lite grann, eller mina gäster snarare. De fick inte en brynpenna. Det var Linda Hallberg som flörtade till sig en brynpenna till slut. Den här är ju älskad av många, men också inte så älskad utav andra. Jag tror att det handlar om att om man har mycket eget bryn, de behöver inte vara perfekt, ni vet, symmetriska eller typ så, men om man har lite mer hårstrån, då får man väldigt, väldigt fina bryn med väldigt lite jobb med en sån här produkt. Och jag har ju, som ni vet, väldigt mycket hårstrån. Jag har gjort ett browlift. Inte jättenyligen, men jag har ett aktivt browlift. Det är bara inte, det börjar liksom, ni vet, att komma ut nya hårstrån och så. Så det är inte perfekt. Och det hjälper ju att produkter håller, såklart. Men jag har ju mycket hår och de är ganska mörka på egen hand och så. Och jag bara älskar hur mina bryn ser ut när man använder en sån här produkt. Och den här från Brow Game är mitt favoritvax. Alltså punkt. Det finns inget... Jag var så liksom säker på den här produkten och typ mascaran. Att jag helt enkelt inte ens... Alltså jag... Försökte jag annars variera bland mina andra favoriter och så. Det är därför vi pratar om liksom både mina gästers favoriter men också mina favoriter i den här videon, så att ni kan få en hum. Men alla produkter som vi använde under tiden som vi spelade in Spackla och Kackla är ju produkter som jag 100% står bakom. Så vill ni ha bra tips på produkter och så, glöm inte bort att gå in och titta på Spackla och Kackla. De avsnitten ni inte har sett kanske. Alla mina gäster är fantastiskt underhållande och roliga, så ni kommer definitivt gilla dem. Men Brow Games Instant Brow Lift Vax, ett absolut måste. Och alla de här produkterna finns ju givetvis hos Lyko. Jag har länkat dem nedanför. Och ni vill ju såklart inte missa det. Jag är så glad att Lyko vill sponsra den här videon och göra liksom en liten sammanfattning utav Spackla och Kackla. Jag tänker hoppa direkt på basen idag, av den enkla anledningen att vi ska göra en relativt simpel look på ögonen. Och jag tänker helt enkelt att vi ska hoppa in direkt på basen. När det kommer till basen var det väldigt, väldigt blandade skurar till vilka utav mina gäster som fick. Men en gemensam komponent som jag tycker att alla borde testa är ju kombinationen utav en greppande, alltså lite sticky primer och en setting spray. Och det här är ju en utav mina favoriter, en riktigt, riktigt billig produkt som verkar fantastiskt på huden. Det här är By Lykos Grip That Base Primer. Och under tiden då så tänkte jag att jag skulle svara på lite spackla och kackla frågor, för det finns ju en del frågor som har kommit upp väldigt mycket. Fråga nummer ett som har kommit upp väldigt mycket är typ så här: hur, alltså det är frågor i stil med typ så här: hur organiserade du det, var ni någonstans? Jag hyrde, Matilda var med mig hela tiden, Matilda som jobbar för mig, Matilda var också med i serien. Det avsnittet borde ni definitivt titta, det är, om jag får säga det själv, det bästa från hela serien. Men vi hyrde en studio i Stockholm, sen bjöd jag in mina gäster och sen filmade vi från morgon till kväll en vecka. Tills vi helt enkelt var färdiga. Och det var så himla roligt, otroligt intensivt, men otroligt roligt. Och inspelningsdelen har ju verkligen varit den absolut roligaste delen, tycker jag, av hela den här serien. Så vi var där uppe och sen bodde vi på ett hotell precis i närheten utav Fridhemsplan där studion var. Och ja, det var liksom det som var det logistiken på det hela. När greppande primern är insmörd, man ska inte jobba in en greppande primer för mycket. Den här har en liten, liten tint i sig och det är en jätteliten tint, så se till att den inte är fläckig. Men innan den torkar in helt, och det här är en helt sjukt bra greppande primer, jag tror By Lykos bästa egna produkt, då kör jag setting sprayen. Och det här är ju då en setting spray som är min, ni har nog sett mig använda det många gånger, men det här är min ultimata favorit och också en ny favorit bland flera utav mina gäster. Med all rätt, jag har sett några utav mina gäster använda den här jättemycket. Och med all rätt, det här är så bra. Det här är enligt mig en utav marknadens, om inte marknadens bästa setting spray. Nu i sommar, nu ska jag ta min lilla sån här så jag torkar ut direkt, tänkte säga. Nu då när jag använder setting spray så kommer jag använda den på ett sätt som man inte alltid behöver göra. Det här är om du ska vara ute, förvänta dig att svettas väldigt mycket, gå på fest och så, eller vad det nu än är. Men det blir lite mycket om du använder så här mycket setting spray som jag kommer göra den här videon för många dagar i rad. Bara en liten heads up. Den här är inte uttorkande, men alla setting sprays är lite uttorkande om man använder dem lite för många dagar eller lite för mycket så. Så använd det och spara det här tipset tills du liksom
verkligen behöver att det sitter. Setting sprayet i alla fall på primern. Låt det här kladda till sig. Man kan också klibba ihop dem om man vill. Jag har också sett människor som tar setting spray i handen och primern och liksom jobbar in dem. Men jag tycker att det här är enklast och minst kladdigt liksom. Älskar den kombinationen. Så den här så, setting sprayen kommer jag fortsätta använda under tiden som vi kör vidare. Och jag har ju använt alltså alla foundations som var återigen, jag visste ju, eller alltså alla foundations, alla produkter som vi använder under hela Spackla och Kackla är ju produkter som jag absolut älskar. Men några produkter är liksom lite mer älskade än andra. Och jag har tagit den här, alltså jag, det var så roligt, jag kan inte. Det här är alltså Moisturizing Skin Tint ifrån Idun Minerals. Det är en av mina mest älskade basprodukter. Alltså jag använder den i Gamla stan, det finns fler färger nu för tiden för övrigt. Den här är, brukade vara den ljusaste, nu finns det då ljusare än denna. Men alltså jag kan inte släppa, när jag drar fram den här till Felicia Aveklev och hon håller liksom på att dö, för att hon är ju liksom en full coverage kind of girl. Jag tar en svamp, det här råkar faktiskt vara LO Cosmetics svamp. Det var den jag hade ren och den är väldigt trevlig. Deras nya svamp, eller deras senaste. Men alltså, när hon då ska ta på sig denna skin tint och inte få någon täckning, för det är ju mer en utjämnande produkt. Alltså du vet, jag håller på att skratta ihjäl mig. Det finns lite bloopers på det som jag ska bjuda på någon gång i framtiden. Det finns några bloopers alltså när Felicia Aveklev, the queen of makeup, håller på att få ett legit, får man säga, psykbryt. Alltså hon i alla fall, hon håller på att tappa topplocket om vi säger så. För att hon har fått en skin tint och det är värt att berätta i denna video. Och det här är en av mina mest älskade produkter nu på sommaren. Det här är alltså en helt, jag ska inte ha någon direkt ögonskugga, vi pratar om det sen. Så jag, varför syns min BH hela tiden? Det stör mig lite. Du syntes inte när jag stod upp förut. Nej men alltså, jag höll på att skratta ihjäl mig. För att hon är så rolig den där damen. Men den här är så fin. Hon vill ha mer täckning, jag fattar det. Till sommaren, och jag tror att många av er kan hålla med, så är en skin tint all you need. Och ni ser ju bara, min hud, den är perfekt. Alltså jag älskar, det är precis så här jag gillar att se min hud. Och man kan absolut täcka mer, använda mer täckande produkter. Det gör jag jävla gärna alltså. Väldigt, väldigt gärna använder jag mer täckning. Men det här, det här är fint och den här sitter så fint, speciellt på en klibbig bas. Nu ska jag inte chockera er, men vi kör ett lager setting spray. Behöver inte vara några sjuka mängder. Låt det torka innan vi går in med concealer. Concealer var ganska enkelt när jag skulle välja. Både av liksom skäl att jag har pratat med mina vänner, men också liksom har använt den här så mycket. Pure's 2-in-1 concealer har varit en superfavorit i flera år. Sen glömde jag typ bort den lite och av en slump så tänkte jag till den här serien att det skulle bli jättebra. För att jag visste ju fortfarande att jag tyckte väldigt, väldigt mycket om den här. Men sen efter att jag har spelat in den här efter att jag har spelat in den här videon, alltså serien Spackla och Kackla, så har jag använt den här enormt mycket. Jag har den just nu i färgen LG, oj oj vad litet, LG3 tror jag det är. Och den här är bara, den här är så fin på huden. Jag orkar inte, det här har varit liksom en riktig going. Och jag visste ju redan att jag älskar den, men jag tänker du vet, som med mycket annat så glömmer man typ bort en del favoritprodukter och så. Men den här är ljuvlig. Alltså jag vill bara säga det. Någonting som jag också jättegärna önskar i den här videon hörni, nu när jag blandar ut min concealer, det är att jag vill höra all eran feedback. Det spelar ingen roll om ni har skrivit innan. Jag vet att det har varit lite feedback runder på typ såhär ljud och ljus och sånt nu under Spackla och Kackla. Och jag vill ha allting samlat, så under den här videon nu så vill jag att ni lämnar en kommentar. Om du tycker att gästerna har varit bra eller dåliga. Om vem du önskar att se, om jag skulle göra igen. Skulle jag ändra någonting på konceptet? Är ljudet inte bra nog? Alltså förstår du, alla saker du kan tänka dig. Skriv det här nere i kommentarsfältet så blir jag jätteglad. Den här concealern är i alla fall helt fantastisk. Jag länkar också den här svampen här under, för den är så trevlig. Den är väldigt, väldigt lik den vi hade när vi spelade in serien faktiskt. Men det var den som vi hade till hands nu när vi skulle spela in. I love it.
Sen ska vi då köra bronzer. Och det här var inte så lätt, för att jag hade två alternativ här nu som jag inte kunde välja bland. Så jag bestämde mig för att köra på båda. Det här är en nyfunnen favorit igen. Alltså jag kan inte, ah wow. Det här är Anastasias krämbronzer, jag har den i färgen Sunkist. Och den här krämbronzen blev en favorit hos några av mina gäster. Och det är en favorit för mig. Alltså jag älskar denna. Jag har använt den mycket tidigare, alltså verkligen mycket, men typ glömt bort den. Den stora grejen med den här är att den är alltså 30 gram stor och kostar lika mycket som många typ bronzerstick och sånt som är kanske så 6 gram, och den här är 30 gram. Den här burken har jag haft, jag vet inte hur länge. Jag har en ny burk som jag öppnade när jag, vad heter det, började spela in Spackla och Kackla för att jag hade glömt den hemma när vi skulle spela in i Stockholm. Men, alltså jag har haft den här sedan den lanserades, tror jag. Det är dags att byta till den där nya som jag ändå har en öppnad ny som jag redan har rivit i. Men jag älskar den här, den är på håret för ljus för mig nu när jag har fått lite färg när sommaren har ramlat in. Men den här är så fin, hörni. Den här är så himla fin, så enkel att jobba i, finns i massor av färger. Jag råkar bara ha Sunkist. Och jag ska ha en bronzer till över det här, men jag ska ta det i nästa steg, för att jag måste bara få bort det här håret som hänger här. Men jag ska pudra ansiktet först, för det gillar jag. Och jag vet att ni är chockade nu bara, men Maggisen, vad håller hon på med nu när jag ska ha rätt pensel. Ja, men vad håller jag på med, hörni, tänker ni? Jag ska nog ha en stor kanske. För att jag inte har någon ögonskuggsbas och ingenting. Och jag vet att jag, ni vet ju att jag använder mina favoritögonskuggspaletter i många, många färger nu när vi spelar in och sånt. Men jag har något annat tänkt för ögonen som jag tror att jättemånga av er kommer tycka om, för det är ett riktigt, riktigt hack. Och jag råkade ha med dem i serien, och jag har diskuterat det här med min kära vän Linda Hallberg efteråt, att det här är en sån grej som jag är ett sån kontrollmänniska, att det här blir så spännande. Stora fluffiga penseln ifrån Hiccup, och sen så, jag vill inte ha så jättepudrat, men jag vill ändå ha det pudrat. Jag har också min fantastiska LO Cosmetics puff, jag tror kanske precis under ögat så behöver jag nog puffen. Annars så kanske basen sätter sig, men annars så kör jag den här stora, feta, fluffiga penseln, för att jag vill ha lite puder på ett stort område. Och jag sätter framförallt här då i mitten av mitt ansikte. Nej, men LO Cosmetics puffen är ju ett absolut måste. Nu slänger jag iväg mitt lilla lipgloss. Nej, men ni vet ju bara helt enkelt hur mycket jag älskar puderpuffen ifrån LO Cosmetics. Om jag inte sa det högt, så finns det ett enda puder, och det var många av mina gäster som fick det här. Jag använde också jättegoda favoriter från Sensai och så, men precis som jag tycker och många av mina gäster, så är det här en ny favorit hos många. Det här är från Kimchi Chic, och det är deras löspuder, och det är ett helt fantastiskt puder. Det är så himla stort, det är alltså 24 gram i den här, och den håller hur länge som helst, speciellt om du är typ torr och så, såklart, och inte pudra mer än vad jag brukar göra. Men, alltså den här får sminket att sitta hela dagen, och jag absolut älskar. Så vill jag ha ett nytt bra puder, då är det 100% det här som gäller. Bronsen då som jag tänker att vi ska dyka in i är inget mindre än murrumurrubronsen ifrån Physicians Formula. En gammal goding som jag lite, nu lägger jag då över krämbronsen. Perfekt tips när ni är på sommaren. För att lägga två saker, först en kräm, sen ett puder, det kommer göra att saker sitter bättre. Speciellt typ i pannan och här, där man liksom kanske svettas mer och sådär. Så jobba in den på samma yta som ni la krämbronsen, så har ni två lager. Bästa tipset. Samma sak gäller givetvis rouge och så, men jag svettas liksom inte lika mycket i mitten av ansiktet. Så det är framförallt bronser som jag känner att det behövs med. Men det här är liksom en gammal goding utan dess like. Alltså har man hållit på med smink länge, eller följt influencers som håller på med smink väldigt länge, så vet ni ju att det här har liksom varit en game changer för alla inblandade hur länge som helst. Och det här var en helt fantastisk bronzer. De doftar ganska sött, den är ganska tydligt parfymerad. Har du problem med det, kör något annat. Men, den luktar väldigt, väldigt gott. Men,
ganska intensivt. Rouge är också svårt. Jag har haft krämrouge, jag har haft flytande rouge, jag har haft puderrouge. Men det här är mitt favoritrouge. Och ärligt talat så tycker jag att det här rouget är det som ni borde kika på till sommaren. Det här är nämligen Duo Dimension ifrån LH Cosmetics. Och de har flera stycken färger. Det här är den varma som jag tyckte passade till dagens lilla look. Nu är det blåa som jag på mig i och för sig ganska kallt. Så jag hade definitivt kunnat ha typ area eller så. Men det här är Stone som är den varma. Och det här är helt otroligt. Varför är de här så fina då? Jag tänker ta samma stora fluffiga pensel. Jag brukar också blanda skuggorna så att jag får allting på samma. Slå av lite. Duo Dimension från LH Cosmetics är silkeslena. Älskar storleken på pannen. Man kan göra lite ombre style om man vill. Bara för att få, du vet, alltså lite ljusare, lite mörkare. Men de här är skimriga och lystriga utan att vara glittriga. De är inte heller helt matta då. Utan de har en så sjukt fin lyster i sig. Som ser otroligt naturligt ut. Utan att se för typ glansigt eller så ut. Vilket kan vara lite problemet på sommaren. Även för mig. Som älskar att se, du vet, så svettig ut. Så vill jag inte alltid det. Och de här är bara helt otroliga. Så den borde ni kika in. Samma sak när det kommer highlighter. Det var så himla lätt. Anastasias Sun Idol. Glow Seeker Highlighter i Sun Idol är liksom en superfavorit. Och jag har gillat på senaste att bara ta... Först och främst så gillar jag på näsan. Den här är smickrande på så många. Åh, nu ser jag ut som en liten... Du vet, i grinchen, du vet... Vad heter han? Gud, det är så stilla nu. Älskar Grinchen. Men hur som helst, älskar. Och sen har jag gillat, alltså, jag blir så galen. Ibland får jag för mig saker. Jag brukar bara pincha den här. Hiccup, i det här classic-sättet så finns det ju då ett helt fantastiskt, en fantastisk härlighet på pensel. Och kanske borde jag visa fler av penslarna. Men jag har bara älskat hela den här looken med, du vet, stor, fluffig, bara jobba in det i huden, i tunna lager. Det är också så sminket verkligen får hålla bra under dagen. Men kolla bara mina kinder nu. Alltså jag ser ut som en så prinsessa liksom. Alltså jag älskar dessa så mycket. De är så vansinnigt bra. Det är mycket älskar i den här videon, hörni. Det här blir en riktig kärleksbomb. Det måste jag säga. Och den här sminkningen kommer hålla hela dagen. För vi kör lite mer setting spray. Om du är oljigare, kör lite mer setting puder i det här steget nu. När allt är färdigt, sätt lite mer puder här. Lite här. Precis här på hakan. Jag har inte problem, speciellt inte när jag setting sprayar så här mycket. Men se till att göra det. Se till att ansiktet är torrt när du pudrar lite extra så att det inte blir en paste. Sen kör du lite mer setting spray. Låt det torka helt. Det är verkligen, verkligen viktigt när man kör många lager setting spray att man låter det torka lite grann. Så det här är verkligen ett hack, hörni, för sommaren. Och jag har fläkten här. Och det där blir sista setting spray lagret för mig. Det är liksom ögonen och så behöver inte setting spray på samma sätt. Så nu torkar jag det här. Jag tror till och med att vi gör läpparna idag innan vi gör ögonen. Jag känner bara för att vara så busig, hörni. För det första så tar jag på mig min lilla puff på fingret. Det är ju faktiskt det här som puffarna är till för. Original. Liplinerna ifrån Idun är sjuka. Så många som älskar dem. Och de är otroliga. Jag valde färgen Harriet för att jag tror att det kommer passa bra. För det är en relativt... det kliar lite här. Det är en relativt lugn look det här. Som kommer passa alla. Otroligt krämiga läpppennor som går att använda som läppstift helt. De torkar ner fint, sitter väldigt fint, har lång hållbarhet, finns i otroliga färger, speciellt neutrala färger för en ljusare hudton. Alltså wow, det är svårare än vad man tror att göra nude läppstift som faktiskt är nude, vill jag bara säga. Det finns en liten applikator på den här, nu ska vi se, i sidan man kan så här, ni vet. Med, och den funkar helt ok och bra. Men, var la jag lilla korken? Men, jag föredrar att bara göra med fingret. Och när man ska ha ett läppglans över, då tycker jag att man ska blända kanten lite grann. För att annars blir det väldigt hårt. Och alla fattar ju att det här är smink, såklart. Men man ser så himla sminkad ut. Om det är hårda kanter. Och sen kör vi my favorite gloss. Det här är alltså LH Cosmetics Drip. Jag är osäker på vad jag sa rätt. Jag satt och funderade på om jag skulle använda Melt, som är den mer bronsiga. Jag tror att det är eller framförallt Melt som många av deltagarna älskade. Men jag är en drip kind of girl. I'm a drip girl. Alltså jag älskar den här.
Den är så fin. Jag tycker alltid att man ser lite galen ut med en neutral läpp, smink på basen och inget på ögonen. Hade jag haft en röd läpp nu, då hade det varit, ni vet, så här bold. It's a statement, ni förstår. Men sjukt bra läpp och jag älskar den. Nu kommer jag med både ett undantag för videon och universums grymmaste tips. I YouTube-videon med Linda Hallberg, Sveriges bästa makeupartist, punkt slut, så använde hon liquid lipstick, de här är från KVD Vegan Beauty, på ögonen. Jag bara, gumman, du fuskar, de är till läpparna. Men givetvis så får Linda Hallberg göra som Linda Hallberg vill. Och jag har älskat dessa som en eyeliner ever since. Och nu ska jag säga någonting. Alla flytande läppstift är inte för ögonområdet. De här, LO Cosmetics till exempel, deras varianter och så, är testade på ögonområdet och är inte farligt. Det är i regel inte farligt heller. Det som kan hända, speciellt den här som har en liten röd ton, är att man får liksom en liten färgad grej som tar någon dag att försvinna, som en liten stain liksom. Och det är samma sak om du använder de här på kinderna, vilket jag också har gjort. Jag gjorde en multilook på Instagram för några veckor sedan med just det här liquid lipsticket. Det är i färgen Midnight Phlox 68. Och alltså jag älskar den här. Och vet ni varför jag ville ta med den här i videon? För om ni har problem med att era eyeliners inte sitter, eller du vet, typ sånt här nu på vintern, på sommaren, ni vet, det smälter bort och så, då är det ett liquid lipstick ni ska använda. Det är helt sjukt vilken hållbarhet. Jag hade alltså på mig den här en, säg att jag sminkade mig på morgonen, och när jag kom hem sent på kvällen, då satt den perfekt. Resten av mitt smink såg ut som att jag blivit överkörd av ett tåg, men den här, perfekt. Jag ska bara hitta en penna. Jag tror att jag tar en eyelinerpensel härifrån Smashbox. Sen kommer jag då göra en liten eyeliner med den här. Och den här är typ lite rödbrun, den här eyelinern. Otroligt charmig färg för övrigt. Och det är också kul för att jag chansade ändå lite när jag köpte de här och ville då försöka utmana Linda lite. Som att hon någonsin liksom kan utmanas. Nej, men på mig så blir den då väldigt, väldigt röd. På henne så var den väldigt, väldigt brun. Och jag måste, alltså, den fanns, jag har ju också då, hon fick ju också en blå i den videon. Och jag köpte ju givetvis båda till mig själv, för att jag skulle ju sminka mig själv när vi också gjorde videon. Och förutom att det här är en sjukt fin läppprodukt, så är det här alltså, det är ett sånt hållbart eyeliner så jag orkar inte. Så jag duttar på den här som en eyeliner, jag gör en relativt liten eyeliner så att ni inte känner er för skrämda. Men ärligt talat, har ni problem med att eyeliner inte håller, testa ett flytande läppstift. Testa ett ni har hemma. Var försiktig dock så att ni inte får i ögat så att det blir farligt liksom. Det bästa med flytande läppstift är också att det finns ännu fler roliga färger om man föredrar det. Men jag kan varmt rekommendera KVD Vegan Beautys liquid lipstick till ögonen. Det finns också svart och så, men jag är ärligt talat imponerad över hur bra denna eyeliner sitter. Man behöver en renodlad olja för att verkligen få bort det på kvällen. Jag tror ingen behöver en introduktion till min favoritmaskara. Det här är Idun's Vattenvolym 38-gradiga mascara. Den finns i svart, den finns i brunt, den finns i blått, den finns i vattenfast. Den finns i saker. Och det här är min absoluta favoritmaskara. Det var absolut givet att mina vänner skulle få en sån här var. Alltså det fanns inte ens ett alternativ. Jag bara, varför ska jag ta olika mascaror till alla dessa människor när det bara finns en enda mascara i mitt badrumsskåp, tänkte jag säga, i min sminkväska. Alltså jag älskar denna så himla mycket, alltså jag kan inte beskriva med ord. Och den sitter så bra, kolla vad mycket, vad långa naturliga fransarna, mina naturliga fransar börjar bli. Fransserum is the giz, så att säga. Nej, men jag kan bara säga det, den här mascaran är allt. Och jag ska ta på mig ett par fransar idag. Jag tvingade mina gäster att ta på sig fransar, och då ska jag definitivt också ha en. Men jag vill att ni ska se hur fina mina fransar blir på bara ett enda tunt lager utav Idun mineralsmascaran. Alltså den är så fin. It is lovely, you have to try it. It's the best one. Om ni bara ska köpa en enda sak utav de här, vilket jag tycker att ni borde köpa fler, men ni förstår, då är det definitivt mascaran. Jag sätter på mig ett par fransar. Alla mina gäster fick välja bland alla stylar på de här Ardelle Naked Lashes. Men hela Naked Lashes-serien är helt fantastisk och så överväldigande bra. Jag orkar inte hur bra de här är. Jag tar på mig 425 idag. Och så ska vi se hur det ser ut.
Och där hörni har ni en färdig perfekt sminkning inför sommaren med mina och mina gästers favoriter ifrån den här säsongen utav Spackla och Kackla. Jag vill tacka Lyko precis som vanligt för att ni vill sponsra den här videon. Ni vet ju att Lyko är mitt favoritställe på internet att handla smink och skönhet. Jag har länkat allting där nere och ni vet ju att ni hittar det som ni behöver på Lyko. Och jag vill bara tacka er allihopa som har tittat på den här säsongen, gillat, kommenterat, det betyder så mycket för mig. Och glöm inte bort att lämna er feedback här nedanför. Om ni har några frågor om produkter eller någonting, så skriv det så ska jag svara. Och sen ska jag ta med mig den feedbacken om det skulle bli en säsong till utav Spackla och Kackla. Tack för att ni tittade idag och glöm inte bort att prenumerera för tusan. Så syns vi igen i min nästa video.